Ja, men hej och varmt välkomna tillbaka till O-ringen. Ett nytt år nu, 2021. Och vi är äntligen redo för O-ringen-året, eller vad säger vi? Idag så har vi lite snö. Vi är ute i Lunsen och ska kika på en liten sträcka. Det är inte Janne som är med oss idag, utan idag så har vi med oss en av banläggarna för etapp 4 som ska visa oss, ja, men ge oss lite tips och så. Och det är Josef Nordlund. Tjena Josef! Tjena! Kul att ha dig med! Tack! Vad är det vi ska kolla på idag för någonting? Ja, idag ska vi titta på en sträcka som är väldigt relevant för just etapp 4, då, medeldistansen. Det är en sträcka på ungefär 500 meters löpväg där vi ska bena ut lite vad som är möjliga löpvägar och vilka svårigheter man kan mötas av under medeldistansen då på etapp 4. Ja, och vi ska testa 3 vägval på den här. Ja, precis. Och den här sträckan var ju också med i O-ringen-tidningen i mars 2020. Just det. Och där kan man gå in och läsa lite om hur man ska tänka på den här sträckan i teorin. Men idag får vi alltså se det i verkligheten hur det är att genomföra de här 3 vägvalen. Ja. Så det är ett rakt på-vägval som då är det kortaste. Ja. Sen så är det 2 till vägval, ett höger- och ett vänstervägval de är ungefär lika långa och har sina fördelar. Ja. Vilket vägval tror du kommer bli det bästa? Ja, alltså jag måste ju säga rakt på, och jag tror att alltid i Lunsen så är liksom mitt förstahandsval rakt på. Dels för att det är kortast och dels för att det oftast är enklast att springa rakt på och slippa massa riktningsändringar som kan resultera i att man hamnar i något stråk som tar en i fel riktning. Men ja, det är ju, man ska ju också säga att det är inte jättestor skillnad på de 3 vägvalen i längd. Nej, precis. Så att i vissa terränger så skulle man ju kalla alla de här 3 vägvalen rakt på. Ja, precis, exakt. Det är ju lite extremt. Alltså Lunsen är ju, och det har vi ju sett på alla avsnitt vi gjort här, det är ju nästan alltid bara rakt på som gäller liksom. Precis, i någon mån rakt på. Och jag tycker att varje avsnitt som vi har gjort något sånt här, då brukar det vara, vilket var det bästa vägvalet? Men det var rakt på. Så vi får väl se. Jo, här det handlar ju verkligen om att penetrera detaljeringsgraden i orienteringen. Liksom göra dem, men det kan också vara, i och med att det är så mycket rakt på, så kan det bli väldigt små tidsdifferenser, och då kan det ju vara viktigt att optimera även rakt på vägvalet. Ja, precis. Ja, när vi kickar igång, va, tycker jag. Så det är bara ta kartan och så kör vi. Yes. Jag ska ha kameran. Ja. Då kör vi. Japp. Redo? Ja. Yes, då var vi iväg på rakt på vägvalet. Det gäller att hålla i kompassen samtidigt som jag lyfter blicken och försöker få de objekt jag vill ha. Stenen här på kanten är nästa sak som jag skulle vilja passera. Ligger på höjdkurvan, får stenen på vänster sida här. Nu är det bara att hålla riktning, försöka hålla uppe farten genom det här lite tätare tills jag kommer upp på höjden. Lite svårt att hålla riktningen här när det är lite tätt. Så får jag en liten kant här, så kommer jag upp på gulhöjden. Fortsätter gå på, ska över, håller mig uppe på för att få överblicken mot nästa höjd. Håller i kompassen, går ner, ska försöka toucha den här nästa höjden. Ja. Kommer jag lite snett där, hamnar vid punkthöjden. Går upp vid lilla branten och upp på gulhöjden. Jag ligger fortfarande nära strecket.
Nu kommer jag igenom ett litet diffusare parti här. Genom mossen. Här är det lite mer tungluft. Här vill jag bara kunna stå på för att sen kunna se gulhöjderna till höger snart. Som sista säkring mot kontrollen. Lite bökigt, lite mer bökigt än vad jag trodde. Nu börjar jag se gulhöjderna uppe till höger. Håller mig kvar här nere för att ligga så nära strecket som möjligt. Nu kliver jag upp. Ska jag snart se mossen. Här ser jag stora mossen. Nu ser jag punkthöjden. Så är kontrollen. Oj. Ja. Ja, nej, det var ju lite bökigare än vad jag trodde att det skulle vara. Ja. Men det är ju kortaste vägen och jag tror ändå att man tappar ju inte mycket på det. Nej. Möjligtvis energimässigt om man då inte får de här avslappnade löpningen utan får kämpa på hela tiden. Men det gick bra orienteringsmässigt känns som. Ja, jag tappade inte riktigt som jag hade tänkt mitt på sträckan när jag hamnade lite längre till vänster. Ja. Om den höjden jag hade tänkt att passera på höger sida. Ja. Och det berodde ju då på de här, för det är några sådana här passager genom mossar. Ja. Och där är det lätt att man liksom lyfter blicken och tittar, ja men där är det lite lättare att löpa och så hamnar man lite liksom ifrån sträcket. Ja. Så det gäller hela tiden att korrigera tillbaka. Och ändå läsa fast man går rakt på då liksom. Ja. Känns det som att du tappade tid på? Ja, kanske lite. Jag tror att jag fick lite sämre stråk efteråt sen på grund av det. Ja. Så att det gäller ju att hålla hårt i kompassen och inte tappa riktningen när man passerar de lite tätare partierna. Ja. Vi jagar tillbaks. Yes. Det var det tufft att hänga med. Men det där är den tuffaste, för det blir så jäkla mycket lättare när man kan ligga på höjderna. Det kanske är bättre att köra samma. Ja, det kan jag. Det är bra. Ja, för fan. Det var tufft det där. 2 till. Det är intervallpassare. Har du pulsklockan igång? Kärren är inte riktigt stelfrusna. Nej. Det är lite klafsigt där. Mm. Och det kan ju vara lite avgörande som man säger en vecka 30 om man vet att det har varit torrt och lättlöpt i mossarna. Ja. Och att man vet att de vägvalen kanske inte är så dåliga. Nej, precis. Jämfört med om det varit en lite regnigare period och man vet att man kör fast lite. Ja. Så kan man ju välja att undvika vissa sådana stråk då. Ja. Så det... du lägger ju banorna för medeldistans, eller hur? Ja, etapp 4. Yes. Och du lägger de svåra banorna, sen är det Niklas Aldén som lägger de lätta banorna. Ja, precis. Och vilka banor är det som är de svåra banorna? Ja, det är ju blå och svart svårighetsgrad då. Ja. Så det är ju... Hur kommer karaktären? Kommer det vara liksom det här typen av... Ja, absolut. Det kommer ju vara en liten variation. Kanske inte så här fint exakt hela tiden. Men mestadels så är det ju verkligen jättefin terräng och orienteringsmässigt utmanande. Men ändå liksom god sikt och väldigt liksom fint. Ja. Så det lurar in en i lite höga farter är ju min reflektion. Ja precis. Ja, det brukar vara, speciellt när det öppnar upp så här så blir det ofta att man byter på lite. Man tänker att man har koll och man känner att man kan springa fort. Men så hamnar man
lite på ett fel, gör lite parallellfel och hamnar på fel höjdparti. Och sen så är det ganska så svårt att läsa in sig om man inte är van vid den här ändå. Den ekodistansen som är här är ju 2,5 meter, men det är ju på vissa ställen så är höjdkurvorna väldigt låga, eller vad man ska säga. När du lagt banorna, hur har du tänkt? Har du försökt skapa vägval? Det är inte så lätt att lägga vägval i Lunsen. Liksom. Nej, det är det inte. Men hur har du liksom gjort för att få fram några? Jo, men det har väl lite med de här stråken att göra, att man ska försöka. För att det är ändå, som vi har varit inne på i tidigare O-ringen tv-sändningar, att det är vissa liksom, höjdpartier som är mer lättlöpt åt ett håll, och att man då kan liksom försöka utifrån stråken då få in folk på att kanske välja en löpväg som är lite längre. Men det har ju varit den största utmaningen, att hitta sådana sträckor där man får den här vägvalsutmaningen. Och sen har nu är det ju medeldistans som jag har lagt, och det är ju, men ofta på de längre banorna i varje fall vill man ju få till någon lite vägvalssträcka även fast det är medeldistans, och det har ju, men det är svårt. Det är inte många banor som man skulle jag säga förlorar på att springa rakt på, tyvärr. Nej, just det. Men sen kan det ju finnas bra saker att göra, gå ifrån sträcket för att hitta en liten lättare liksom, löpväg och lite bekvämare genomförande av en sträcka. Och det märkte man ju nu att det var ju rätt brötigt och tufft igenom. Det var inte de finaste stråken vi har här i Lunsen när vi sprang nu genom det här första. Nej, i och med att vi skulle liksom vara noggranna här med att hålla oss på sträcket och inte frångå det så mycket, så då är det risken att man hamnar där. Så att det är absolut, det kan ju, men jag tror inte att vi får väl se med tiderna nu, men jag tror inte att vi förlorar så mycket på den här sträckan som vi gjorde nu. Men kanske som vi var inne på, att just energimässigt kanske man förlorar lite på att bröta sig igenom det. Vilket är det vi ska köra nu? Ja, nu går vi på det högra vägvalet, som är det lite mera, skulle jag säga, lättlöpta vägvalet. Men är väl ungefär 20-30 meter längre. Så att det handlar ju om 4-5% extra löpväg. Men förhoppningsvis då lite mera lättlöpt. Just det. Ja. Bra. Då kör vi. Bra. Ja. Yes, då var vi iväg. Nu ska vi alltså försöka hitta de här fina stråken uppe på höjderna. Här har jag direkt hittat en djurstig som är otroligt lättlöpt. Sen gäller det ju då att inte fastna för länge på de djurstigar som löper av åt fel håll. Men jag försöker hålla mig uppe på höjden här hela vägen bort mot den lite större gula höjden. Viktigt såklart att hålla i kompassen också. För även om det här är ett höjdparti så är det ju lätt att halka av. Här hittar jag en fin djurstig. Jag räknar med att följa ända bort till höjden. Här kan man komma upp i höga farter och stå på. Otroligt fint här. Nu måste jag, här kommer vi till det kritiska momentet, nu måste jag ändra riktning när jag går över till det andra höjdpartiet. Vad har jag? En sten här fick jag syn på nu som jag kan ha som riktmärke när jag ändrar riktningen. Yes. Ska jag upp i nästa höjdparti. Uppe här. Så nu kan jag blicka bort över här, försöka hålla riktningen, hitta fina löpvägar. Det gäller att kliva av det här höjdpartiet på rätt ställe så att jag får en bra ingång till kontrollen. Försöker följa de här gula höjderna ut.
Nu skymtar jag mossen här borta. Nu ser jag även min punkthöjd. Snyggt! Ja, det var ju lite trevligare vägval det där, det var det. Får man ju lov att säga. Sprang du långsammare eller var det bara mycket lättare? Om jag kollar på tiden som sträckan tog så sprang jag ju fortare. Vad hade du för tid? Jag hade ungefär 20 sekunder snabbare tid än förra. Så det kände gick bättre. Du kände att det gick lite... Det gick mycket lättare. Ja, men fint. Vi springer tillbaks. Ja. Ja. Köra på direkt. Vi kör på direkt, va? Ja, det är bra. Eller vad säger ni? Ja, den var ju snabbare. Höger. Jo, precis. Det gick lite snabbare. Vi hittade ju väldigt fina stråk och tyckte att vi fick till ett bra genomförande. Sen så är det ju också lite speciellt när nu går vi ju inte i absolut tävlingsfart. Nej. Och då tror jag att man förlorar mer på ett rakt påvägval i det här fallet när man stoppas upp av vissa grejer. I tävlingsmode så kanske man forcerar det lite snabbare. Medans när man springer ett sånt här vägval som vi gjorde nu så kan man ju hålla ganska hög fart hela vägen även om man inte tävlar. Liksom. Ja, just det. För jag upplevde att du också kände dig lite mer bekväm på det här vägvalet. Det var betydligt skönare, måste jag säga. Det var extremt tufft att springa rakt på när man måste ducka fram och tillbaka med kameran. Det var betydligt bekvämare att springa bakom på det här, kan jag säga. Och det tror jag också kommer gälla för de allra flesta. Alltså det är ju egentligen, jag tror att det egentligen, min gissning är att det bara är de som är de allra duktiga, alltså eliten. Det är de som tjänar på rakt på här. Det är i alla fall min känsla, eller vad tror du? Jo, precis. Om man jämför ett perfekt genomförande på rakt på och lite vid sidan av sträcket i stråken så tror jag absolut att det är bara eliten som tjänar på rakt på. Men svårigheten blir ju också att sträckan blir ju ofta svårare när man väljer att gå ifrån sträcket. För då får man lite mer utmaning med riktningar och man vet inte riktigt hur mycket ifrån sträcket man har gått om man inte har full koll på orienteringen hela tiden. På ett sätt så är det ganska säkert att gå rakt på grund av att då vet man att man är under sträcket om man håller riktningen. Och du tror även att det är säkert för den som är liksom... Är det här någonting som gäller för de som är duktigast eller hur är det liksom? För det känns som att det var lite lurigt rakt på, tyckte jag, eller? Ja, det beror väl också lite kanske på vad man är för typ av orienterare. Vissa är väl mera trygga med kompassen då, kanske den lite äldre generationen som känner att bara jag har kompassriktningen så känner jag mig trygg. Medan andra som har sin specialitet i att läsa mycket, de kan absolut tjäna på att gå lite ifrån sträcket och hitta stråken. Så det får man ju... Så man är duktig på kompasser är det kanske? Ja, precis. Då kanske man är tryggare för det blir ju flera riktningsförändringar så fort man kommer ifrån sträcket. Liksom. Jo, så det är sant. Vad tror du om det här sista vägvalet nu då? Det blir intressant. Jag tror att det är liksom en liten blandning av det här. Det kommer nog att finnas fina lättlöpta stråk. Och det är ungefär lika långt som det här alternativet som vi sprang nu. Men min gissning är att det kanske ändå är det som jag skulle välja som nummer 3. Men vi får se. Det sämsta alltså. Ja, men jag är redo. Om du känner dig varm, ta med handskarna. Du tar dem. Ja, de tar jag. Ja, då kör vi. Yes. Nu ska jag alltså direkt försöka ta mig över till det lite finare höjdpartiet på andra sidan mossen. För att om möjligt hitta lite bättre stråk även på det här vägvalet. Lite trungläpp här. Ganska snabbt igenom idag. Jag ska försöka pricka de här punkthöjderna och sen komma in mot brantkanten. Jag är ute på gula stråket här.
Det var ganska fint. Nu vill jag inte komma in i mossen här utan försöka hålla mig nära punkthöjden. Ja, här har vi små punkthöjderna. Nu vill jag komma emot den här brantkanten. Lite bökigt. Här har vi. Här har vi branterna. Kommer in i ett relativt fint stråk här. Nu har jag i riktningen från den här djurstigen som jag ska hålla ända in mot kontrollen. Vilket känns skönt. Ha den i kroppen. Går jag till höger om den här höjden. Ska kunna passera den nästa brant här snart. Jag håller riktningen. Där skymtar jag den. Går jag till höger även om den branten. Och nu gäller det att vara noga med riktningen härifrån och in. För du har inte så mycket tidigt att gå på. Samtidigt som man vill ändå inte köra fast i någonting. Försöker hålla i kompassen. Skyltar några hjälptöjder här. Så kommer jag in. Nu ser jag min punkthöjd. Där. Snyggt! Ja. Ja, men det gick fint. Det var över förväntan det där vägvalet tycker jag. När man fick stråket på mitten där. Ja. Och ändå ingången. Ja, det var ju fin löpbarhet. Ja. Men lite sämre sikt. Ja, precis. Så att det var lite svårare att genomföra tycker jag än det högervägvalet. Ja. Men om man väl var noggrann och speciellt sista biten in här så kände jag liksom inte att jag kunde stå på ända in mot kontrollen om jag skulle ha velat. Ja. Man var tvungen att liksom vara noga med riktningen. Ja, och just det. Kunna läsa av lite hjälphöjder och så på vägen in. Just det. Ja. Bra, vi joggar tillbaks. Yes. 3.00 gick det nu. Bra. Var var vi någonstans? Jag kommer helt av mig nu. Vad var vi? Josef, vad tycker du om vägvalen? Ja, men nu, vi har ju kört sista vänstervägvalet här nu och det upplevde jag ju var lite sämre sikt men ändå god löpbarhet tyckte jag. Så att det var ju lite mer orienteringstekniskt utmanande men gick ju relativt fort att springa där. Och jag tyckte det var hyfsat lätt att hänga med också där. Men det gick bra tycker jag. Ja. Det var verkligen första som var jobbigt att hänga på. Ja, det är rakt på vägvalet. Ja, precis. Rakt på vägvalet, ja, precis. Om du nu så här i efterhand då får välja, nu får den här sträckan, vilket vägval väljer du? Ja, med den informationen jag har nu så skulle jag nog ändå ta det högervägvalet som vi tyckte både var... Ja, det gick ju snabbast i den farten vi sprang nu och det var lätt att genomföra och väldigt trevligt vägval. Liksom. Man får ju energi inför nästa sträcka om man genomför en sån här vägval på ett bra sätt där man har en bra löpbarhet och
ganska enkel kontrolltagning. Det gör ju mycket för liksom, jag som är också lite av en humörlöpare, så är det väldigt viktigt att få sådana här fina sträckor för att hålla uppe liksom fart och motivation och så. Du vill ha de här fina öppna berghällarna och njuta på, så att det är kul att springa. Ja, det tillför ju energi i kroppen hos mig i varje fall. Just det. Generellt på fjärde etappen då, hur kommer det vara mycket sånt här? Ja, men det skulle jag säga att de flesta banor har ganska stor del av banan i det här väldigt fina delarna av Lunsen. Så det var väldigt kul att få vara banläggare just på det här. Men sen kommer det också bli, alltså, det handlar också lite om inställningen för att man förväntar sig det här fina Lunsen. Men det är inte bara det. Så att då kan det bli extra motigt när man stöter på de här lite tuffare delarna som också kommer att förekomma. Där man får kriga på lite. Och om man då har, så att jag skulle inte liksom sätta förväntningarna på bara fina fina. Ja, precis, exakt. Ni kommer att få känna på lite motgångar fysiskt också. Ja, det är lite tufft i Lunsen och det är liksom lite sugande. Ja. Speciellt om det är lite varmt ute också, som det kan vara vecka 30. Ja, precis. Man måste vara beredd på att ta några kullar och mossar och lite bös också. Inte bara glida. Ja, just det. Ja, har du några sista ord du vill lämna oss med? Ja, men ett extra kartstopp skulle jag ändå rekommendera när man känner att nu har jag inte riktigt koll på att jag är precis där jag tror att jag är. För det kommer man att tjäna på i längden. För drar man iväg lite för mycket på någon sträcka och gör något parallellfel så kan det gå väldigt mycket tid. Och tänker man att det är ett 5 dagars orientering som man ska ha en total tid, så tjänar man på det kartstoppet i de flesta fall, skulle jag säga. Det kommer vara viktigt att hålla så jämn orientering över liksom alla 5 dagar som möjligt. Jo, precis. Och då blir det ju extra viktigt att inte göra de här större bommarna som verkligen går att göra här, och det kommer att göras ordentliga bommar. Det kommer att hända. På etapp 4. Ja, men kul. Vi är tillbaks om 2 veckor igen med ett nytt fint avsnitt, och om ni vill få en liten notifikation tills dess så får ni jättegärna trycka på följknappen eller subscribe-knappen och den här lilla klockikonen. Ni får också jättegärna trycka en tumme upp om ni gillar det här avsnittet, och så ses vi om 2 veckor. Ha det bra! Hej!